samma kväll. Välkomna tillbaka till Igår ska det vara. Vi ska alldeles strax få veta vilka två som ni där hemma har valt att skicka till fredagens kvalfinal. Det finns fortfarande tid kvar att rösta och jag har precis fått höra att det är otydligt jämnt. Så passa på och gör det här. Här har vi kvällens alla framträdande. Vilka två ni tror att svenska folket har skickat vidare till fredagen? Vad säger du, Anders? Ja, det blir i alla fall inte Kirsti. Men det kan bli Lisa och Molly, tror jag. Lisa och Molly, Laila? Ja, om jag ska gå det jag tror folket har röstat så är det Lisa och Molly. Okej, då håller jag med dig. Alexander, du har en annan åsikt? Jag tror nog att de som gick igenom rutan idag, det var nog Molly och Fanny D. Okej. Och jag tror att svenska folket har röstat vidare fröken Ajax och Molly. Det var juryn tror. Men nu är det spännande, för nu har vi stängt slussarna. Och mina vänner, vi har ett resultat. Och den första som tar sig vidare till fredagens kvalfinal är... Lisa Ajax! Bra jobbat, Lisa! Härligt. Den andra som tar sig vidare till fredagens kvalfinal är... Molly! Bra jobbat, Molly! Stort grattis! Hörrni, det var det vi hade att bjuda på för idag. Tack så mycket. Vi ses igen imorgon klockan 20.00. De här tjejerna är vidare. Men imorgon då är det 5 grabbar här. Tack för idag. Adjö!